Där är. Jo, men det är bra. Du kan väl... Kan man hoppa i det här spelet? Nej. Nej. Varför frågar alla? Det är det första man vill göra, vet jag. Varför kan man inte det? För att soldater hoppar inte. Du kan tryck på enkel V. Kan man typ klättra upp på en liten sten? Eller om jag står där framför den här det är klart du kan. Ja. Soldater klättrar. På... Ja. Så här gör man. Så här gör soldater. Vet du inte det? Det är så här man går framåt. Alla, vi går så här. Det är väldigt realistiskt krigssituation. Det finns... du vet Henrik, det finns alla de viktiga funktioner som till exempel det här. Eller det här. Men hoppar du inte vem jag skulle vilja göra det? Jag vet inte om det är så himla anstickbålsmoment. Vad sa du? Jag har glömt hur man gör det där, men det där är awesome. Kontroll S. Ja, just det. Ja, just det. Så här stegar mellan de olika. Men det är gjort så att man ska kunna sitta ner och skjuta med snipergevär och så. Man kan sikta. Och få lite mer stabilt sikte. Ångrar du nu att du köpte det? Det här är awesome. Vanten, du får nog fixa till honom. Jag tror han blev skadad eller något. Ja, jag råkade. Jaha, ja, jag kan helt säkert. Jag är inte van vid att ja, vi kör alltid lite gympa innan vi börjar. Ja, det är viktigt för någonting. Vi gjorde det när vi skrev så här. Det är fint att posa här. Ska vi se. Men jag tror inte det är någon av er som är skadad faktiskt. Inte tillräckligt skadad. Jag tror jag brutit ryggen. Jag sitter fast här. Okej. Ja, just det. Jo, du får double-tappa. Ja, så. Vilken gång man har. Yeah.